Dad? Yeah. Hey, Ducky Dad. Yummin. Oh, Ducky Dad. Yummin, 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 yummin. Hey. Yo, yo, yo. Ducky Dad. Hey. Allesammen här? Ja, allesammen. Här är polis. Hej. Hej, där var du. Och där var du. Och där var du och kittu. Hej. Och där var du. Ja, där var du. Ja. Allesammen.